blivit dags för anledningen till att ni har kommit hit ikväll. Slå ihop era händer, här kommer ni att vänta på Nisse Hallberg! Kul att ni är här på den hemliga festen. Det har bränts otroligt mycket pengar från mitt håll. Ni kanske tänker då, en öl och en liten snaps. Ja, men ta det gånger jättemycket. Ja, jag har bränt pengar på saker jag inte behöver. Det sitter en gubbe där och filmar. Han behövs inte alls. Den är inte ens påslagen! Så rik är jag! Så rik var jag. Ja, men det är gött att vara här. Ja, vi vet ju, jag ska ju filma av den här skiten trött. En turné som har gått ut på att jag är konflikträdd. Det har inte blivit bättre av det. Det har på riktigt inte blivit bättre. Jag är otroligt konflikträdd. Jag vill inte ens att det skulle heta trött. Och med undertexten en stand-up om att vara konflikträdd komiker. Det var mina producenter som bestämde det. Det stod på affischen som den här, så här ska det vara. Så det där vill inte jag ha, tänkte jag. Låter som att Thomas Järvheden är ute på någon ny jävla nylonsträngsturné. Så jag sa det. Absolut. Skicka dem ett tryck bara. Men i alla fall, jag är konflikter. Det är därför vi är här och det är det jag försöker ta i tur med. Jag kommer från... det är en jävla historia, konflikträdsla det här handlar om. Bara efter det här, om jag är full och jag går till 7-Eleven och ska köpa någonting lite packat och ser någon sno något, jag kommer säga till. Jag kommer ryta ifrån. Men jag är lika snabb på att ändra åsikt. Det kommer vara så. Nej! Du! Betala för bullen. Du är med blomkålsören. Betala för bullen. Vad snackar du med mig? Jag ber verkligen om ursäkt för det där. Jag kan betala för din bulle, det är inget problem. Nej, men bara så ni förstår, jag kommer från en lång historia av konflikträdsla. Det är familjen Hallberg, min morfar Bengt Hallberg, överhuvud. Otroligt överhuvud över konflikträdslan. Han sa det är bättre att ta skit. Det är bättre att bara låt någon skita i ansiktet. Det är bättre än att någonsin ge sig in i en konflikt. Ta skit bara. Det är bättre. En stolt hallbergare, han backar långsamt ut i rummet. Om det luktar konflikt. Nej, men det är bättre att ta skit. Jag har levt efter det. Min pappa försökte uppfostra mig från Göteborg via fax och sms. Och han är hårdare. Han var med sig så här, fan. Hamnar i bråk, sänk den största killen först. Mosa ner den största. Alltså, lägg dig aldrig ner, sänk den största killen först. Så om jag hamnar i bråk nu, då går jag fram till den största killen och så lägger jag mig ner. Bara bajsa Hallberg i ansiktet. Men jag har lärt mig nu, och det kanske ni förstår, det är väldigt grabbigt här inne. Det är väldigt lite östrogen i lokalen. Och de som är här, 90% lesbiska. Alltså det är... Det är fantastiskt. Jag älskar er, men stilvet, jag har lärt mig under den här turnén, jag hatar snubbar. Ja, alla ni... Ja, exakt, tjejer. Ni vet, hockeysnubbar. Ja, men sådana... Fuck you, Sara Larsson! Du vet, de är arga på Sara Larsson bara för att de inte får ha sex med henne. Det är en... Du vet, de kan vara tysta, men man ser i blicken att de skriker Brynäs och pattar. Det är såna jävla svin. Jag är hammarbyare själv. Jag umgås med sån här hela tiden. Det är, vet, varje match då är det bara... Och för er som inte vet, varje år innan herrarnas premiär i Allsvenskan så möts ju alla Bayernfans upp i en park. Det är alltså 20 000 män och 10 tjejer som heter Carola. Men de kallas för baby. Det är som ett knytkalas för alkoholister. Det är det. Det är... Varför jublar ni åt det här? Det här är hemskt! Nu är man alltså grejen är, alltså, folk står och pissar i kors med byxorna på. Bara... I år såg jag på riktigt en pappa till två barn stå och skjuta raketer med neddragna byxor mellan skinkorna framför barnen. Skrikande. Jag gör det här för er, ungar! Och jag tänker säga, ja, på sätt och vis gör det, för SOS kommer komma inom en vecka. Då blir det inga mer barn för dig, Conny.
Men det är bara, det är liksom, det är bara en typ av män. Ja, det finns fler kategorier. En annan kategori, knägubbar. Alla har en i sin närhet. Så är det bara. Det kan, alltså det finns säkert några här inne idag. Det kan vara en pappa, det kan vara en ingift morbror som heter Kenneth med TH. Det kan vara vem som helst. Ni vet, män som skyller sina uteblivna karriärer på ett trasigt knä. Jo då, de finns. Jag har en kompis, han heter Janne Groggen. Han är 55. Han hävdar än idag att han skulle vara elitgymnast om det inte vore för att hans menisklar exploderade 1978. Man får alltid försöka förklara, Janne, du heter Groggen i efternamn. Du är 55 år gammal. Det närmaste vi kommer att ha dig som en elitgymnast, det är om vi klär på dig en mockajacka och du får vara plint. Det är liksom... Så kan du hoppa koreaner över dig. Men de, eller hur? Man känner igen knägubbarna. Jag har en knägubbe i min... Det är Olle, min ingifta morbror. Knöl-Olle. Han heter Olle, hade en knöl på huvudet. 1 + 1 är lika med knöl-Olle. Han har... Gud vad han har... Du vet, fotbolls-VM. Det är då de... Inte dam-VM, det kollar de inte på. Nej, det är som att kolla på trav med kossor. Alltså det är... Så är de. Så är knägubbarna. Jag älskar dem, men inte då, fotbolls-VM förra året, herrar. Vet, då kommer de fram. De hatar nämligen Zlatan, alla knägubbar. För det är så, han behövs inte. Va? Men han är en av de bästa vi har. Ja, men då kan han åka till sitt serbo Bosnien Kroatien eller vad det heter. Då kan han lira med någon. För vi i Sverige, vi har byggt ett kollektiv. Vi har ett kollektiv. Vi har 10 killar som spelar i Danmark och Marcus Berg på topp. Det är inte kollektiv. Det är hemskt. Det är... Han trodde att hörnflaggan var mål i 5 matcher. Men han fick höra av Knöl-Olle. Han gick inte omemärkt förbi. Alltså Marcus Berg. Så fort han missade så var Knöl-Olle där. Den där hade jag kunnat satt. Alltså, och har jag berättat? Jag var en jävel på trilla boll, va? Du vet. Och sen var det knät. Du vet, ja, men jag var ju med i landstingslaget. Jo då, men det, du vet, då kallar man Tyresös Pelé, va? Det är så bra var jag. Skulle vi lira Roslagsgruppen mot Portelje BK Vargarna, vet du? Och det var ju kvartsfinal, det var ju lite så tuff stämning. Och då hade jag glömt bort att jag har ju alltså pullat Kjell Antonssons tjej, va? Och han lirar ju i Norrtälje BKV, va? Och så, han var arg! Och det var avgörande, så 1-1, kvarten kvar, kommer jag i djupled, ska sluta in. Då ser jag i döda vinkeln, så bra var jag, kunde se i döda vinkeln. Ser jag Kjell Antonsson bara komma glidande i någon jävla glidtackling, va? Med skruvdom som man hade på den tiden. Man bara skrik så här, han får det för att du pullar Monica, den jävel! Så drog jag till, pang, sa det bara. För folk trodde det var skottlossningen där. De ringde ju på länsman, vet du. Det var ju knät, va. Fick vi komma, hämta båren för att det fanns ingen bår. Fick ta dörren till kansliet. 4 små grabbar, vet du, jag var ganska saftig på den tiden, de orkade, jag fick ju bära ut mig själv med vänsterbenen. Men alltså, jag måste fortsätta på män jag hatar. Knöl-Olle är ju, alltså det är hemskt, han vet inte om att vi har kallat honom det i släkten. Så om vi kan lägga ett litet roligt ljud där bara istället för knöla till fjunk, så bara. Så att vi kan fortsätta ha roligt bakom hans rygg, det vore ju helt fantastiskt. Nej, men han är ju en annan typ av man jag också avskyr. Grillgubbar. Inte alla män som grillar. Du kan säkert bjussa på någon sån saltpixada sås till någon hare. Du har centrifugerat, halvpackad. Nej, men inte, alltså, utan alltså, grillgubbar, du vet, som står och grillar. Och så får de all cred trots att frun har stått i 4 dagar och förberett allting. Du vet... Ja, exakt. Är du härligt? Nej, men alltså, det är det värsta jag vet. De står och bara eldar en fläskfilé. Den brinner. Och så är det en massa andra grillgubbar. Bara, fy fan, vilken grillyta du får. Fan, vad du får fjutt på grisen. Ja, men det är viktigt med mycket honung i glazen. Alltså, den första fläskfilén kan man grilla nästa fläskfilé med. Det är sånt moment 22 i fläsk. Medan moster Annika har stått i 4 dagar. Du vet, hon har gjort quinoa-sallad och salsa verde i 4 olika nyanser. Satt surdegsbröd från kultur från underlivet. Det är
Senast så gjorde hon hummus trots att hon röstade på KD. Det kan jag säga. Hon anstränger sig, den kvinnan. Och sen är han så här, ja, men det är också kul att käka någonting man har skjutit själv. Så det är, aha, så det är vildsvin? Nej, det är spädgrisar. Han åker bara 640 ut till Hellas och går till någon sån inhägnad. Så. Det ska jag elda sen, ska vi äta fittlimpa till dig. Ja, det är ju tredje kategorin män jag hatar, jaktmän. Har vi någon som jagar här inne? Ja, exakt. Bäver på Harry senare. Jävla sopa. Ja, men jagar du på riktigt? Ja, vad jagar du för något? Vildsvin. Ja, det är nästan skogens konung. Ja, det är skogens konung med Down-syndrom. Ja, det är det. Ge en eld Down-syndrom och låt den här killen centrifugera i några varv så har du ett vildsvin. Nej, men vadå? Men det är ändå fett ju. Alltså jagar du som alla coola killar som sitter i en orange keps i ett torn? Eller springer runt med en vass sked? Är det en av de här coola killarna som har klätt ut sig till en buske och avslöjar busken med en orange keps? Är det en av dem? Känner sig mallig? Ja, ja. Vad sa du? Du har inte ett horn. Du har inget torn. Nej. Men du har inte heller... Har du några högskolepoäng? Jag har inget... Jag har inget torn. Jag har torn och en... Tre poäng. Jag såg just nu att du vinner över mig i en fight. Så jag ber verkligen om ursäkt. Du är... Jag bjuder på din öl sen. Helvete. Nej, men alltså, du gör ju rätt. Du får jaga med. Alltså, de jag hatar, det är ju mediamän. Jag kallar dem för Schyffert-gubbar. Det är för att Schyffert är en sån gubbe. Och jag vågar säga det, för att Schyffert inte är här. Han, fy fan, det är ju crossfittens mästare. Han är 69 år gammal nu. Han har trikeps som liksom en furumöbel. Det är helt otroligt. Han är byggt som en... Väldigt korta armar har han. Nu tycker ni inte att det är kul, men när ni går hem och lägger er ikväll, då kommer det fnissa, ska jag säga. Man kan sitta i logen på Norra Brunn och bara peka på alla med normallånga armar och säga, kolla vad konstigt de ser ut, Schyffert. Han har inte förstått konceptet t-shirt. Han kallar det för tröja. Nej, men Schyffert har ett jaktlag med andra vänner, alltså med Jan Helin, SVT. Bara en gubbe. Han behöver inte jaga. Det är Kalle Zackari Wahlström. Ni vet, Erik Hags bitiga brorsa. David Sundin är med. Det är det dummaste jag vet. Han är pysseliten. För er som inte, han får inte ha gevär. Han får en sån liten mysse och en pysse istället. Och bara går... Åh, lilla David. Men Schyffert försöker alltid förklara så här, varför de gör det här. Han bara, alltså, ni ska tacka oss. Vi håller alltså ner dovhjortsbeståndet i Sörmland. Och jag bor i Sörmland och jag känner så här, det är inte det vi har problem med. Det är inte därför det finns no-go-zoner, kan jag säga. Nej, men alltså, det är helt sjukt. Det är viktigt att vi bränner av de där jävlarna. Och så säger han alltid så här, ja, och så är det viktigt att äta någonting som har mått bra. Och där känner jag lite så, nej, här kan vi pausa. Kan vi inte börja med de som är dåligt? Alltså, du vildsvins göken där borta. Alltså, hallå! Det är som att du somnar i en hink med öl. Nej, men alltså, nästa gång du jagar, hitta en ledsen älgfamilj. Alltså, ta inte de glada, hitta en ledsen, vet, en sån bipolär älgpappa. Fimpa, alltså, du ska så bara försöka gnugga av hornen mot en tall. En sån. Båda barnen har börjat röka älgspice. En sån jättedeppig. Mamma älg har börjat knulla en hjort i grannskapet. Hon vill gå vidare. Nej, men alltså, jag är bara trött på alla jävla män. Det är liksom, det är tjejernas tid. Nu känner ni tjejer kanske så här, han gillar oss. Känns det så? Ja, det gör jag inte heller. Det gör jag inte. Nej, det ska ni ha.
Det gör jag. Alltså, jag gillar kvinnor så länge de inte får barn. Nej, men jag har inga barn, tackar vi gudarna för. Men min syster har barn, och när hon blev gravid så var det som att min mammas huvud exploderade lite. För att min mamma har aldrig sagt något jätteuppmuntrande om min systers utseende. Mer än så här, att du ser trevlig ut. Men så fort min mamma fick reda på att en skånsk rapsbonde hade kommit till hennes dotter 10-12 veckor tidigare, då var det som att min mamma bara, ja men jag kan se det här. Ser du, fy fan vad fräsch hon är. Det är någonting med kvinnor, att ni alltid tycker att gravida kvinnor har en sån lyster. Jag kollar på syran, fy fan vad fräsch. Ser du det hyn? Den är, det är som maräng alltså. Det är, fy fan. Alltså det är otroligt. Och månaderna går. Och du vet, efter 6 månader bara, åh, håret är som ett kastanjeträd. Fy fan. Skulle inte jag vara hennes mamma, då kan jag säga, då hade jag varit där och Så till slut vill jag säga till mamma efter 9 månader. Så här, mamma, hon är fräsch för att inte hon har rökt eller krökat på 9 månader. Det är den enda. Det är den enda anledningen. Det finns ingen annan anledning. Alltså, ta en whisky, kläm ut det jävla helvetet så att vi kan umgås som en familj. Så tänker man att då ska det lugna ner sig. Ja, men det är, alltså, min syster hade knappt krystat klart innan mamma var där och skulle liksom dra en... Man säger, mamma, det är liksom, det är fontanellen är knappt ute. Det kan liksom sluta lukta fia i ljumsken. Men så fort ungen är ute så bara, ge till mormor det här. Kom så här. Så här. Åh, fy fan vad gott det luktar här. Åh. Det luktar livet det här. Hon kan gå fram till, eller kunde gå fram till kvinnor på ICA som hon inte känner. Och säga, kom och lukta på barnbarnet. Så här. Kom, det luktar mumma. Kom här, så. Ner med huvudet i fontanellen bara. Så efter 4 månader var jag tvungen att fråga min syster. Vad smörjer ni in henne i? Är det Byredo och The Mortal? Någon sån god, dyr olja från NK? Nej, hon säger bara. Nej, vi har inte tvättat henne sedan hon kom. Ja, exakt. Det är 8 tjejer som tycker det är avsett. Alla killar här inne bara. Åh, nej. Nej, men alltså. Och man tänker så, vad fan? Nej, men, jo, men det är så, men det betyder inte att det luktar gott. Nej, men det är så, nej, men det är ännu konstigt när mamma står längre bort och luktar och säger, ja, men det skiter jag, det luktar så gott här. Och då slog det mig att jag tjuvluktade på mitt ex-barn. Det där lät jätteolagligt, känner jag. Det där blev fel, hörni. Ja, men jag tjuvluktade på mitt ex. Alltså, jag har inte stått i en buske och så, och bara... Utan jag träffade exet och barnet och tänkte, vad söt han var. Och så tog jag en liten sån. Och den doften kände jag igen, kan jag säga. Nej, men det är... Det luktade mört och krossade drömmar. Det luktade vidrigt det där barnet. Men det finns många andra saker med kvinnor som jag är lite förundrad över. För att... Ni dras till bad boys. Det är lite härligt med bad boys. Micke Persbrandt, min mamma, hon säger man namnet så glider hon av en stol. Vi kan räkna ner från 3, 2. Nej, men alltså, ni dras till bad boys. Du vet, änglamördan får liksom folk som är gifta sig. Ni, liksom, ni får sluta upp med det där. Många äldre kvinnor, många mammor till oss har ju en fantastisk bad boy som de är, så här, Gerard Depardieu. Ja, han är så sexy. Nej, han är inte, han är en vidare människa. För jag har just fått reda på att jag har druckit för mycket. Det var kul att någon som var tvungen att säga det till mig. Men nu har det gått. Och så kollade jag upp så här, har jag druckit för mycket? Och när jag letade efter det här så hittade jag en intervju med Gerard Depardieu från 2014. Då drack han 14 flaskor vin om dagen. Och det tycker kvinnor är lite skärmigt. Och jag kollade så här, vad han sa i artikeln. Och så här, ja, de frågade, vad ser du själv om 5 år? Då svarade Gerard, ryss. Och fullare. Artikel från 2018. Gerard Depardieu är ryss. Han polar med Putin och åker runt och skjuter björn i pansarvagnar. Det är helt jävla otroligt. Och han dricker 18 flaskor vin om dagen. Det är 13,5 liter vin om dagen. Alltså det är att han dricker en flaska vin i timmen i 18 timmar. Sen sover han i 6 timmar. Och så vaknar han och säger, undrar vad jag ska göra idag. Arjocha! Det, alltså, och det här gillar ni.
Och det roliga att han svarar på frågan så här. De frågar, hur håller du dig ändå så fräsch? Gerard svarar, ja, jag dricker vartannat flaska vitt. Ni måste hitta snällare gubbar. Alf Svensson, gamla KD-ledaren. Han är perfekt. Han är ju så äckligare än Gerard Depardieu. Alf Svensson äter 28 äpplen om dagen. Ja, ja det låter farligt rent fruktsockerhalsmässigt. Ja, men det är inte farligt nog för er. Alf Svensson är urbotad. Alltså 28, han går ju runt som en levande kompost. Det gör han ju. Han är som en juicepress med puls. Du vet, han pissar äppeljuice, skiter äppelmos. Ska han bjuda på indis så äter han bara en chilifrukt två dagar innan. Så kan han skjuta ut en chutney lagom till middag. Det är äckligt, det är jätteäckligt. Jag tror att det grundar sig för att frukt i mat är jätteäckligt. Jag vet inte, nej. Vadå, du är frukt i mat, tanta? Okej, vad är det här? Nej, vadå? Oh. Men vad gillar du med frukt i mat? Ja, det är gott. Du kan göra en liten kötträtt och piffa upp det med lite mandarin. Ja. Det är ett jävla... tänk dig att du gör en fruktsallad och piffar upp det med några köttbullar. Alltså, det är ett sjukligt beteende du håller på med. Ja, vi har papaya, det är kiwi. Det är lufttorkat skink. Men har du någon favoriträtt? Berätta om det vi åt på bröllopet nu. Ja, men det var ju som... Älskling, berätta nu! Folk väntar ju, älskling. Då finns det som betalar hyran, älskling. Nu är det du som berättar om det vi åt. Men vad är det hon ska berätta? Berätta! Du vet vad du ska berätta, älskling. Vi hade en historia här idag. Och den ska berättas. Gran! Vad är det du ska berätta? Lyssna inte på honom. Han ser ut som Johan Glans utan pengar. Alltså, du får lämna honom. Jo, det må jag göra, men nu fan berättar du, kärring! Jag har betalt bussresa med ingående dryck! Jag är jättenyfiken nu, förlåt. Vi kommer klippa bort det här. Det finns en kombo. Fy fan, du tänker så långsamt i livet. Jag betalar den här jäveln per minut. Men det var någon citron och nejlika. Som en sån karibisk julpynt du bjöd på. Okej, har vi, är vi klara? Kärringar ska med den. Det här är, ja. Men vad var? Hjortron och dopp i grytan. Hjortron och dopp i grytan, det är... Ja, det är vedervärdigt beteende av er. Jo, men man tar det bästa ut två världar. Nej, men alltså det finns sjukare varianter. Det finns säkert några jävla göteborgare här inne. Har vi någon? För att ni har en otroligt konstig relation till frukt och mat. Ni har en rasistisk. Faktiskt. Ja, men det finns en maträtt som heter afrikana. Som är, alltså det här är för mig det konstiga. Det är som ett kulinariskt blackface. Skulle Elaine Eksvärd äta det här, skulle hennes huvud... Nej, det skulle explodera. Alltså det är... Jag hatar den här rätten för att den är... Alltså det är, känner någon till afrikana? För er som inte vet. Det är alltså en anrättning som gjordes på Mastran på 70-talet. För att Grand Hotel skulle ha ett statsbesök. Det skulle komma en man från kontinenten Afrika. Och de tänkte, vad fan äter de? Ska vi bjuda på strömmingsmål? Nej, det äter inte de, vet du. Vi måste logga något som de. Alltså, det är något så helt fruktansvärt det här. Alltså, det är rasism för smaklökarna. Det är alltså oxfilé, ris, curry, kokosgrädde, banan, jordnötter, syltlök, burkmandarin och mango chutney. Det är värre än när Triple N Touch sjunger patta patta. Alltså det här är nog fruktansvärt rasistiskt. Jag fattar inte hur det gick till när det sitter en köksmästare och bara, snart kommer han, farbror från hela kontinenten Afrika. I en lite för stor glansig kavaj.
Vad äter han? Vad ska vi bjuda honom på? Och det kommer in någon kallskägg och säger, känner du inte någon från Afrika då som du kan fråga vad de gillar? Nej, jag känner längst söder från ifrån Koön. Var färjan över så. Känner du inte någon rasist du kan fråga då? Just när hon säger rasist kommer in en sån gårdskar, du vet. Stor som en jävla hörnsoffa. Hängselbyxor utan hängsten. Bär upp dem med självförtroende bara så. Hörde jag rasist? Behövde ni en rasist? Ja, det kommer en gubbe från hela kontinenten Afrika. En lite för stor glansikavaj. Vad äter han? Sätt dig ner, ta papper och penna. Ska jag berätta vad de svinen äter? Flodhäst. Vi har ingen flodhäst. Då går det lika bra med oxfilé. Det är fibrer på samma ledd. Så. Ris, lite Afrika, spaghetti. Har de till allt. Kokosgrädde. Curry, en klassisk afrikansk kryddblandning. Den älskar de. Som gul curry så. Jordnötter, gillar de när det krasar lite i käften, vet du. Som människobrosk. Banan behöver jag nog inte ens säga. Burkmandarin från den klassiska burkmandarinbusken. På Madagaskar. Ditt Nissa Hallbergs mamma åker på kryddresor ibland. Mango chutney. Även det är en afrikansk sylt. Men sist, och inte där till minst, det vita guldet. Som ingen afrikan kan vara utan mer än tre kvart. Syltlök. Du tänker dig, fan vad han kan sin mat. Man känner det, fan han kan ju mat. Vad är det för kulinariskt geni? Jag är gammal kock. Nej, men jag har bara jobbat inom yrken som är otroligt alkoholromantiska. Det är en akilleshäl. Jag har ju supit för mycket för min ålder. Men alltså det är så är det bara. Nu jobbar jag som komiker, det är väldigt mycket alkohol. Jag har jobbat som musiker. Mycket alkohol. Jag har varit CD-DJ. Ja, ni skrattar. Compact Disc Disc Jockey. Det var en kort karriär. Ungefär efter 3,5 vecka kom Spotify. Men jag glänste. DJ Dump glänste. Och sen har jag då varit kock. Och kockyrket, det krökas in och så fruktansvärt. Så att det enda yrket där det är okej okay, hur bakfull du vill. Så länge du ändå bara dyker upp. Du kan inte vara hjärnkirurg. Och liksom komma in bakfull. Jag var så bakfull på Brasserie Godot där jag jobbade. En gång kom in. Och bara spydde över utserveringen. Bara vänster näsborre. Det var inte öppet, men bara så. Det var som att en majskolv flög ut. Men majset var kvar, men det var bara... Dödade en pelargon på 2,6 sekunder. Samtidigt som ägaren till krogen ser det här. Och jag känner så här, och där fick jag sparken. Det enda han sa var bara... Nice! Här är någon som hade kul igår. Det där var kul. In och gör ett halvdant jobb. Men grejen så här, utan restaurangbranschen är bra. För att den kan få folk att inte göra. Jag hade varit kriminell om det inte vore för restaurangbranschen. Så att alltså, ta bråka ungdomar i förorten som eldar bilar. In med dem i ett kök. De kommer bli inte lika kriminella. Jag hade inte blivit kriminell på så nivå att jag hade dödat någon. Det är inte Nissa har dödat någon kriminell. Det är mer stjäla utemöbler. Nej, men det är mer rottingsligan. Så. Det är lite mer, ja, det är lite rottingsligan. Jag hade aldrig suttit i Kumlabunkern. Det är öppen anstalt. Ni vet, så här, ni får inte gå utanför de gula prickarna på trädet. Ja, men vad händer om vi går utanför de gula prickarna? Då blir vi väldigt besvikna på er. Om ni går. Så det är mer så. Men, alltså, det är stökigt. Men det är bra. Alltså, Brasserie Godot. Jag fick jobbet... Efter en arbetsintervju på 28 sekunder. Med en köksmästare som heter Hästen. Och här var det en liten delad mening. Så här, var han har fått sitt namn ifrån Hästen. Vissa sa att han såg ut som en häst. När han blåste ut snusen. Så,
Och en annan story sa att han hade suttit på tunnelbanan, packad, varit tvungen att skita, sprungit av en station, bajsat en papperskorg, sett ut som en häst och hunnit tillbaka till samma tunnelbana. Så att man var ju väldigt nyfiken. Så jag, innan arbetsintervjun började, så var det så här, jag måste bara fråga hästen, var det här med snuset? Eller var det tunnelbanan när du bajsade i en papperskorg? Och han sa, nej, det var inte tunnelbanan. Det var pendeltåget. Det var i Bro. Då hade man 2,5 minut sharp. Så det var liksom reglerna. Och i arbetsintervju, det var inte en intervju. Han sa mest det när vi satt ner. Det såg jävla nice ut när du slog pepparoten när du rev den sig. Det blir ju bättre om du river. Det blir, men det såg för jävla ballt ut när du slog den. Så hade han bara en fråga. Det var så här, och gillar du att dricka öl? Och jag älskar att dricka öl. Men jag kan inte säga det på en arbetsintervju. Jag älskar att dricka öl, för då kan man framstå som ett fyllo. Och jag kan inte heller säga, jag hatar att dricka öl, för då låter det som att det är från Jönköping. Så att jag var ju någonstans mitt emellan. Jag sa, jo men jag kan absolut uppskatta och ta med en öl någon gång då och då om tillfället bjuds. Det räckte för hästen. Han sa bara, nice! För jag gillar bira. Vi här inne. Vi gillar bärsen. Och en grej bara, på lördagar, då dricker vi 7,2 till städningen. Då är det 7, party. Och då insåg jag så här, det är fullblodsalkoholister där. Han som stod och jobbade i kallskänken, hette Christer. Såg ut som en, alltså, en blandning mellan farmen Kristina och Christer Pettersson. Alltså det var det osundaste utseende jag sett. Han stod och kunde stå och prata med sig själv. Bara, vem fan är du? Är du inlagd, chiller? Är du senap eller? Fick man bara låta honom vara. Ganska osunda förhållanden, men ändå väldigt fina människor. Det visade sig några månader senare då jag åkte fast för narkotikabrott. Det kommer 2 stycken civilsnutar till Brasserie Godot. Man ser det direkt om man har sett en civilsnut förut. De har rakade huvuden och transparenta hörselsnäckor som inte syns om mer än 5 kilometer. Kom de in och sa, Nissa Hallberg, vi kan ta det här, vi kan ta det i en radiobil eller på stationen. Och då öppnade vi inte köket förrän om 2 timmar. Så jag sa det, vi kan ta det här som ett möte. Efter 1 timme 55 minuter har jag gjort mig skyldig till narkotikabrott. För jag har alltid tänkt så, har jag gjort något för att stå för det? Jag är inte som han Ola Lindholm från Kamratposten. Nej, men vad fan? Man får ju stå för det man gör. Ja, jag vet hur kokainet kom i mig, men jag kan tyvärr inte berätta. Ja, men så att, jag åkte fast, men då var jag tvungen att berätta för hästen varför snuten hade varit där. Så han sa, vad gjorde bängen här då? Så, nej, nu får jag väl sparken på riktigt då. Så jag sa det, nej men jag åkte just fast för narkotikabrott. Och det här kommer det fina, jag fick inte sparken av hästen, utan jag fick en kram. Han sa bara, det är inte din dag idag, Hallberg. Det här kan hända. Det kan hända den bästa. Och så sa han bara, nu är det du som går ut och tar en kaffe och en cigarett och lugnar ner dig. Så jag gick ut, jag ska ta en kaffe, hinner inte ens tända cigaretten innan jag hör hästen skrika till alla andra kockar från ingenstans, bara så. Alla släpper allt! Ni så haft en jävla pistol. Det är verkligen inte hans dag idag. Han har åkt fast för narkotikabrott. Och det kan hända vem som helst här inne. Och det är så jävla fint. På något sätt. Det bästa är att han avslutar med att säga, ja, och det har hänt mig, trott eller ej. Är det sant, hästen? Sen fortsätter han och säger bara, jag vet att det bara är tisdag, men vad fan, det blir 7,1 party till städning. Så det blev som en oförberedd liksom, personalfest. Vi blev super, superpackade. Ner på Stureplan och det krökades loss något så fan. Han, Christer, som såg ut som farmer Kristina, gick med ett nacklås och fan, vilken party fixar du då? Tror du att du är Brinkenstjärna eller vad? Det roliga är att han åkte sedermera fast 2:45 på Spybar för amfetaminbrott. Så att dagen efter, det var ju bara samma visa igen. Det var bara, Christer hade en jävla pissdag igår. Det var inte Christers dag. Men det är ju dumt.
Det är ju dumt där. För det är det enda yrket man kommer undan. Alltså om ni... Jag bjuder alla er på en resa till New York efter det här. Vi åker till Arlanda, sitter i planet, försenat i 2 timmar. Man tänker, ska vi inte lyfta någon gång? Och kaptenen är så bara, hej, där är Peter Lundgren, jag är kapten. Jag ber om ursäkt för dröjsmålet. Det är bara så att min co-pilot Gabriel Sornoby, han har haft jävla pistol. Det är inte hans dag då bara. Det gick inte som han hade tänkt. Nej, men kan vi, har vi folk som jobbar, förutom de som står i baren, har vi folk som jobbar i restaurang här inne? Kan jag applådera? Ja, det är inte många. Nej, men grejen är så här, för att hösten 2017 hände någonting superbra i Sverige och i världen. MeToo-rörelsen, det bästa som har hänt på otroligt länge. Ja. Tjejerna, och sen är det 200 svinnervösa killar som fortfarande är livrädda för ordet hashtag. Nej, men alltså restaurangbranschen var super liksom sexistisk och rasistisk innan. Jag hoppas att det har blivit bättre, ni som jobbar. Alltså för att, och många är så här, många äldre är, ja, men MeToo gick för långt ändå. Det gick för långt. Ja, men det är ju så här, ja. Det är ju folk, kanske oskyldiga såg det fast. Jo, men så är det i krig. Ja, av 100, 99 skyldiga och så en oskyldig. Så får det vara. Nu var det Lasse Kronér, tyvärr. Ja. Ja, det är synd om Lasse Mann där. Jag känner... du vet, hans huvud rullar och det rullade snabbt. Det är... fett är fart. Det är bara som... Nej, men jag, och jag under MeToo, jag rannsakade... Alltså, jag älskade MeToo. Jag tycker det var kanon. Jag rannsakade mig själv direkt. Killar, rannsakade ni er själva under MeToo? Ja, bra. Det var därför du var så jävla snabb på. Du visste. Jag rannsakade mig själv och bara försökte kolla igenom allting jag gjort från jag blev om oskulden tills idag. Och tänkte så här, ja, men fan, jag tror ändå jag har betett mig riktigt bra. Men då kom jag på en massa andra brott. Den listan, det kommer komma hashtags för den listan. Det är så mycket brott jag har begått ändå ostraffat. Du vet, det är snatteri, stöld, grov stöld. Det är en ganska logisk ordning på dem. Det är sällan man har hört någon börja med grov stöld i 9 år. Och sen bara, jag är trött på bilar. Jag ger mig in i Toblerone-branschen här. Det är som mamma när man var liten sa, börja inte med cigaretter, det leder till tyngre grejer. Ja, säger du det, kärring? Ingen har ju haft en föreläsare i skolan som kommer in och bara, hej, jag heter Håkan, jag höll på med heroin i 29 år. 29 år var en jävla dimma. Mådde piss, gjorde jag. Sen hittade jag Blend. Och fan, det blev bättre. Nej, men vad har jag mer gjort? Mordbrand. Det är ingen som har dött. Det var förra sommaren när jag och Napoleon skulle grilla. Och var det? Det är brand. Nej, men gå mot rött med kniv. Alltså, det är... Men det är ju... Vad är det mer? Det här är mer till killarna, tror jag. Det kanske finns några tjejer också. Det brukar alltid vara typ 5 personer i publiken. Offentlig onani. Har jag någon? Har vi flera stycken? På riktigt? Jag såg ju ljuger här, din jävla idiot. Kom igen. Sånt där kan man ju inte säga. Det filmas där. Skärp det. Alltså, det är ingenting. Det här gjorde jag när jag var yngre. Det här var ju, alltså, det är inte nu att jag går och hissar. Det, när man, som kille tjejer... Det här är ganska naturligt. När man kommer just in i puberteten, man har fortfarande en pojksnopp, men känslorna liksom bara bubblar. Och det var, man gick runt med en sån liten barnstånd konstant. Det var ju en sån aggressiv liten jävla kattkuk som, alltså, du vet, det syntes lite på Manchesterveckan bara. Men jag gick runt, du vet, man kunde ysta ost var som helst. Det var bara liksom, det hissades skinn 24/7. Du vet, jag kunde gå på stan och det var det jag gjorde och bara det, se en buske och kåta ur och bara säga, du är en sån äcklig liten rhododendro. Men det här, alltså, det är ingen igenkänning förutom en superläskig kille som nu satte sig på rad 1. Nej, men andra saker här då. Det här är nog mer bara ett killar. Brottsprovokation tror jag att det skulle gå under. Ni vet, när man ringde heta linjen och låtsades vara en ung tjej och fick gubbar och... När jag säger det högt är det mer äckligt än olagligt.
Men det, och det är ju alltså, man, det är konstigt att de trodde min röst. Vi var ju 26 kanske, 27 när vi gjorde det här. Och så, jag heter Lina, jag är 11 år gammal. Jag är bara stuva blomkålen, gubbe. Så. Och sist men inte minst så narkotikabrott. Det är superskyldig. Det är kul, jag pratade om det här med brott och MeToo när jag var i Finland nyligen. Finland är ett jävla kanonland, kan jag säga. Om vi har några finländare... Är du finne? Halvfinne. Ja, men det räcker. Då är du halvt suverän. För att jag har älskat Finland sedan hela min uppväxt. Min mamma jobbar med Finland. Min morfar, det var det första jag lärde mig faktiskt innan konflikträdslan. Han sa det, vi ska skänka alla Sveriges försvarsmaktspengar till finska försvaret. De kan ta dem. För vi har ett hot, Nisse. Det är ryssen. Och Finland ligger mitt emellan. Så att, vet, vi strider tills den sista finnen har stupat. Sen är vi ryssar. Så. Ja, men så är det. Så är det bara. Och, men Finland, det är någonting. Jag älskar Finland för att ni är rädda. Ni är inte rädda för något. Ni skiter fan. Ni är inte rädda för att dö. Det är bara, ja, det var en ny dag. Alltså, det är helt otroligt. När jag giggar, du nämnde förut, tar alltid en mellanöl innan gig. Var i Finland nyligen. Skulle ta en öl innan giget, en mellanöl. Sen en mellanöl, fick en Karhu 7,5. Och jag försöker säga, nej, det här är ingen mellanöl det här. Nej, men du blir mellanpackad på en. Och det är ändå så jävla god. Ni är ett hårt jävla folk där. Men alltså, det är inte ett vackert folk. Det får jag ju, nu blir det fel när jag tittar på det. Ja, du får vara undantaget som bekräftar regeln, tror jag. För att det är inte så att man vill liksom brotta ner ett gammalt jävla gossestopp. Det är inte... Jag är singel, jag är på Tinder. Jag har skannat av Tinder här. Jag har sett alla tjejer här inne som är på Tinder. Om det är någon som är äldre, bara, du kanske har missat mig. Jag har från 18 till 55 plus. Det är... Jag kan beta av tre generationer Andersson på en eftermiddag. Det är inget problem för den här killen. Men i Finland, det är så bara, vad är det här? På riktigt, den första kvinnan jag fick upp, hon heter Kaja, hon stod och bröt malm. Och jag bara, ja! Byter bild, står och stryper en räv. Så bara, somnad och kattjävel. Men ni får ju fortfarande försvara oss. Är du med? Sen är ju hela grejen med att ni är ganska rasistiska. Det gillar jag inte. För jag gillar ju att vara full och jag gillar att äta kebab. Och eftersom att ni inte har öppnat gränserna. Ni har ju tre invandrare. Det är två killar från Schweiz och en tjej från Nordkorea. Inte syd, hon är från nord. Nej, men alltså, jag åt kebab i Åbo. De har inte, det är inte Ismets döner. Utan det är korvgörans. Är det här, ja, det är korvgörans bästa kebaben i hela jävla Finland, vet du. Och en svensk kebab, det är gott. En finsk kebab, alltså det är han som gör den. Han heter Seppo. Alltså... Vet, köttet, det är som att någon har hyvlat falukorv med fel hand samtidigt som de blir lämnade av någon som älskar dem så. Men vad pratade vi om mina skit i Finland? Det blir ingen Finland. Vi pratade om brott jag begått och då droger. Jag tar inte droger, jag har gjort det som sagt. Däremot har jag blivit drog... Alltså, där är det väldigt viktigt. Jag tycker att man ska avkriminalisera bruk av droger. Där är jag jätte seriös. Det är som att liksom döma den prostituerade. Avkriminalisera, ge hjälp. Portugal har gjort det. Bruket har gått ner med 50%. Funkar jättebra. Däremot tycker jag att det ska vara jätteolagligt att droga folk. Där sätter jag ner foten. Så. Där säger Hallberg, nej. Nej, nej, nej. Och alltså, för det också märkte jag för att jag blev drogad av en 90-talist. Ja, jag vet. Det är många av er här inne. Ni behövs inte. Ni är ett jävla pissläkte. Jag skiter i liksom... Jag är bara några år äldre, men ni är helt värdelösa. För här har vi... Du som hade rannsaken, vad heter du? Magnus. Magnus. Ja, från Skåne. Ja, Magnus från Skåne. Jag blir drogad. Jag är nydumpad. Och när jag blir nydumpad blir jag lite ledsen. Jag blir dumpad 7 gånger om året ungefär. Nej, men på riktigt. Ni skrattar. Men alltså, jag är... Nej, vänta. Jag är som en semla, har jag insett. Alla tjejer tror att de tycker om mig en gång om året. Och sen bara går de runt så. Åh, Hallberg.
och smakar lite på honom. Och så smakar de, åh fy fan vad äckligt det här var. Häll ljummen mjölk på honom, ge honom till en gammal tant. Alltså det är, så är jag. Men grejen är så här, att då var jag på en efterfest. Då har en whisky shot och så är det en jävla 90-talist som bara står i en tönt i mitt bena och säger så här, trevlig resa, ses på andra sidan. Då har han hällt ketamin. Vet du vad ketamin är, Magnus? Halsbränna. Det är inte det största problemet med ketamin, att man får halsbränna. Fan vad du har andra problem, känner jag. Om du bara får halsbränna. Men ketamin är bedövningsmedel för hästar. Ja, det är bedövningsmedel för hästar. Det tycker 90-talister är asfett. Man blir helt så. Det tog 2 minuter, Magnus, innan mina ben började gå åt fel håll. Jag var som, alltså, gick runt som en faun med pars. Fattar ingenting. Mina vänner hittade mig. Jag försökte så swipa bort en tavla med huvudet. Det var som finska Tinder. Det var hemskt. Det är det. De jävla ketaminpisset. Hur gammal är du? Ja, du är 53. Det är en kanonålder. Men du vet, på din tid, när Magnus var grabb, då rökte man hårt brunt hasch. Då satt han med sin polare Putte i en brun liksom tygsoffa och rökte hasch och åt ostbågar med fel hand så att det kändes som att han blev matad. Alltså, det räckte. Det var festen. Det behövdes inte mer. Men inte de här jävla pissiga 90-talisterna. Så att det är massa att göra nu. Alltså, rent seriöst. Det har fått en dålig bild av det här bara för att föräldrarna, du har barn säkert, du är inte ärlig. Ja, det är ditt barn. Har pappa varit ärlig med dig när det kommer till droger och sånt där? Om du frågar så här, pappa har du knarkat? Då kommer han svara, ja jag testade en gång. Vi rökte cannabis, det var inget för mig. Ja, men gör det inte, man kan vara halsbränna. Det är det han. Det känns som att det brinner ur bröstet. Det känns som att det brinner ur bröstet. Nej, men alltså min mamma, jag önskar att hon hade varit mer ärlig. Det var ju hela tiden, mamma har du knarkat? Ja, jag testade en gång här, det var inget för mig. En gång testade jag cannabis sativa, hårdpackade marijuana-cigaretter. Och det var, du vet, man satt på en strand i en ojämn halvcirkel. Någon tar fram en gitarr, vet du. Och så kommer en sån joint. Och så säger de, det är marijuana. Och så testar jag, det är inget för mig. Och det har varit min sanning tills några år sedan då jag började ifrågasätta min mammas vaginala akrylkonst hemma. Nej men alltså på riktigt. För man går runt och bara så här, vad i hela helvete? Hon har ju varit hög sedan 71. Nej men alltså mamma förlåt. Men bara så att ni förstår. Det är som att hon har lagt ut 25 vita canvas. Kluttat en sån väldigt färgglad barbapappa färg. Av med kjolen och ner med kolbrödet. Så var det. Och det hade varit bättre om hon var ärlig där. Det hade varit bättre. Min pappa är en gammal sjöman. Så att när jag frågar honom så säger han, hur skulle jag hinna knarka? Vi låg i hamn i Colombia i 4 månader. Sånt där hade vi inte tid med. Det var Yatzy och folk. Jag sa ju att jag mot min vilja har blivit morbror. Det där lät också jätteäckligt. Jag måste... Ja, men alltså, mitt systerbarn, Lilith, hon är helt fantastisk. Det är det bästa jag vet. Det var mycket lättare att vara barnvakt förut. Alltså när hon var typ ett halvår. Satt hon bara i en barnstol som en dåligt skalad mango med puls. Alltså nej men, man behövde inte göra någonting. Man fick gå fram med en spegel ibland under näsan och se om det kom ånga. Och gjorde det att man lyckades så kunde man stoppa ner spegeln i fickan och sen gå ut och festa. Nej men lite så. Men nu, hon springer ju runt och det ska göra saker. Mamma är så här, ja men fan, gör någonting där. Gå ut och bara gör något crazy, gå på Skansen, bara ha kul. Och så här, jag gillar inte det. Jag klarar inte av att gå på Skans. Alltså vet, jag pallar inte. För att man stänger in djur. Jag är djurvän, jag äter kött. Och så här, när djuren lever, då är det mina poler. Sen är det gott med gräddsås och lite pressad potatis. Ja, det är det. Men i livet, där vet, och sen kan man ha hjortron eller vad fan man vill på, men så jag tänkte så här, men vi kan gå till Skansen, det är i alla fall, det är nordiska djur bara. Det är bara nordiska djur, sen är det massa folk från Dalarna som bor i små hus. Ja men det är ju det, det är de bilderna man har från Skansen, det är djur och så springer runt folk bara har, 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 och bryter arm med liksom björkvistar och har tofsar på knäna. Kommer dit, inte en enda person från Dalarna.
var helt, det såg en serb och brände mandlar. Det var liksom det, var det närmaste vi kom. Så en platt bakhuvud, så blev slagen med sked sen födseln. Så det såg ett sultanrussin på 110 kilo som såg där. Kurvatak, så. Och resten, jag tänkte att nordiska djuren var mysigt. Nej, det är ett jävla älg Auschwitz. Det är det som är grejen. Det är nog helt jävla fruktansvärt hur de mår. Björnarna går upp i gångar i cementen. Och jag känner bara så här, det här är så jävla hemskt. Och då slog det mig att vissa djur har ju gett igen i Sverige på senaste. Det är skötare som har blivit dödade och så här. Och det är jättehemskt att folk dör. Men alla ni, inklusive jag, reagerar alltid likadant. Det är alltså, hur fan kunde det här gå till? Senast var en kille på Orsa Björnpark, blev uppäten av en björn, en sommarjobbare. Det är fruktansvärt hemskt. Men hela Sverige är bara, hur fan gick det här till? Vi har ju fångat en vild björn på 400 kilo. Lås in den på 12 kvadrat. Som var inrett med betong som de älskar. Och så släppte vi in en sommarjobbare. Hur fan kunde det här hända? Och alltså, det är, alltså, några år innan var det hon som blev uppäten av en varg på Kolmården. Det är super, super tragiskt. Men vi kan inte bli förvånade då vi låser in vilda djur. Om vi säger så här. Efter gigget letar vi upp den största jävla anabola-göken i Stockholm. En sån 140 kilos, ett nacke som en hörnsoffa. En sån som bara skjuter steroider i ljumsken 4 gånger om dagen för att det är kul. En sån svin. Och så bara kör vi ut honom i en närförort på någonstans 12 kvadrat i 2 månader. Och säger så här, här får du inte ha dålig kvinnosyn, äta kyckling eller lyssna på Bandit Rock i en bilstereo på 2 månader. Sen efter 2 månader släpper vi in en sommarjobbare där bara matar honom med korn. Eller om jag träffar någon här ikväll. Och så går vi hem till mig, vuxenkramas. Och så blir det en sån liten samtyckestumme i stjärten. En sån. Det är, vissa gör det. 90-talisterna, ni är inte där än. Men vi är vuxna. Det kan hända. Nej, men alltså, jag kan ju inte göra det. Och sen blir förvånad naturligtvis om det är lite bajs under nageln. Jag vet, alltså är ni med? Jag vet ju vad jag har gett mig in på. Jag kan inte liksom bjussa på en liten bonusplupp och sen bara säga, vad fan är det här? Har du bajs i stjärten? Vem fan har bajs i stjärten? Du kan ta bajs i stjärten, du äcklar mig. Du kan... Du får ha... Frukt i dopp i grytan. Du har fan lite bajs i stjärten, det säger jag. Och det här alltså, jag tror att det är många, Magnus. Du, det finns det. Ja, du vet. Det är lite för ärligt. Men alltså, det här har hänt mig, det har hänt många. Det är inte så jävla farligt, det är bara lite bajs under nagen. Sånt händer. Så kan det bli. Jag var i Malmö förra sommaren. Var på en efterfest. Mycket folk. Alltså nästan så här mycket folk. Nej, men så ser jag en tjej. Och jag bara tänker så här, hon var så snygg. Och jag tänker så här, hon är för snygg för mig. Och så det är fan vad... Så jag vågar inte flirta. Och så började hon flirta med mig. Lite på håll så bara. Hon sa inte mjau, utan blicken sa mjau. Och att jag tänkte så här, fan, är det någon bakom mig som... Nej, så var det jag. Så att jag började flirta tillbaka direkt så mjau, mjau, mjau. Mjau, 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 mjau. Så blev det, vi satt och pratade. Vi satt säkert i 2 timmar och pratade. Och hon blir så, kan vi inte gå någon annanstans? Det är så stojigt och stimmigt här. Kanske inte sa stojigt och stimmigt. Hon var inte på sin ålders höst. Nej, men hon sa vi går någon annanstans. Jag tänkte absolut. Så jag sa vi kan gå till mitt hotell. Så vi gick genom sommarnatten i Malmö. Eller vi gick inte. Vi var som nyförälskade. Vi var som i Sune sommar. De hoppsar på stranden där det ser ut. Så. Och det är svinbra. För de skjuter som fan i Malmö också. Så det är bra att alltid vara i rörelse. Man ser aldrig så still i Malmö. Nej, men så kommer vi fram och... jag tänker så här, när vi går in i foajén, men jag tar lite såna itala lyktor, det är lite mysigt, kan göra det fint. Såna man får när man ger blod, ni vet, såna tar jag upp. Hon går på toaletten när vi kommer till rummet, ska piffa till sig. Jag tänder lite ljuslyktor, sätter på Sting för att få en vuxen romantisk. Ja, men det är någonting sånt, ja, det är något freudianskt. Och kommer ut, och det är väldigt oknullig stämning i lokalen. Alltså det är mer kamasutra, vi andas ihop. Liksom, vi andas, det är liksom, det är, vi rör varandra. Det är som i Titanic, du vet, sexscenen. Sätter hand på rutan så, det är fint. Det är svårt att se framför sig.
men det var liksom inget, det var liksom yoga härligt. Och du vet, hon börjar sanka och jag börjar sanka också. Tills jag ser mig själv i spegeln, sluta sanka direkt. Jag har tydligen en sån liten hårtuss i ryggslutet. Ser ut någonting som du skulle kunna skjuta från ditt icke-befintliga torn. Nej, men det är alltså, och här någonstans, vi rör så mycket på oss att vi hamnar i en ofrivillig 69. Och det är, 69, det är också en vuxen grej. Mange fan, det har man gjort på någon kräftskiva. Alltså, nej men det är någonting vuxna människor gör. Alltså vuxna människor som inte älskar varandra, men de tror att det är så man är lite naughty. Det är en värdelös grej. Man ligger ju där med någon annans kön i ansiktet och tänker bara så här, ska jag behöva arbeta under de här omständigheterna? Det är, man liksom ligger med ett korvbröd i pannan, så här, sträcker sig efter en tempurkudde för att komma åt. Det är ju hemskt. Nej men det är ju, man ligger där och det är otacksamt. Så att när vi ligger där så börjar, alltså för nu, det blir lite knulligare när man har en fisktack. Ni fattar. Vi börjar liksom, vi har ju kön framför oss. Så att då börjar jag flirta lite igen så. Och föreslår en sån artighetstumme. Och hon bara så, mjau. Och det här är ju så himla äckligt. Åh. Att jag ens spelar in det här är så äckligt. Nej men för att, åh. Det är liksom, det, åh, det, håll mig nu. Det är liksom, åh. Det blir, åh. Det är liksom, förlåt. För jag är väldigt kräkmagad. Nej men det som hände, det har man bara läst om. Om man inte, som jag och Mange, har varit med om det själva. Nej, när jag tog ut tummen blev det sånt, åh. Det blev baksug. Nej, det blev, så det kom liksom som en liten bajsgardin över mig här. Och det var ju liksom ansiktet, det var ju så nära att jag såg ut som en vinnande travkusk i ansiktet. Nej men, och jag, alltså, så det blir en bajsgardin på min axel. Och jag kan ju inte bli arg på henne, för hon har inte gjort något fel. Det jag har varit uppe i fel hall och hälsat på. Det jag, alltså där skulle inte jag vara, förstod jag. Men just när den här kom, så var det som att hennes magknip försvann. För då fick hon genast feeling och började säga, oh ja, fuck ja. Och började sexa sig. Så jag kände så här, nu måste jag säga ifrån. Nu jävlar, jag skulle precis säga, jag tror fröken har bajsat Hallberg på axeln. Men jag vågade inte, för det är mitt fel. Men jag tänkte så här, nu jävlar så måste jag säga det. Precis när jag skulle säga det så hör jag bara min morfar säga, det är bättre att ta skit, hör. Det är mycket bättre. Men det här har inte varit skit, ni har varit helt fantastiska. Tack så hemskt mycket för att du kom ikväll.